Vad är en svensk midsommar utan dessa tillbehör? Men stopp där. Här fattas visst något. Var är jordgubbarna? Här är jordgubbarna. Och så här ser de ut idag. Frågan som vi alla ställer oss är, blir de färdiga till midsommar? Jajamän, det blir det. Jag tror det kommer finnas en hel del svenska jordgubbar till midsommar. Om inte alla kommer få, så de flesta kommer nog se en annan lite på sin hemort. Här ser det bra ut i alla fall, så att vi är redo. Om en vecka så kör vi järnet. Då får vi plocka både kväll och morgon i så fall, va? Det beror alldeles på väderleken här, men allt ska fram så mycket det går att få fram ur landen då. Fredag förmiddag plockar vi också, sen är det slut. Sen ska du själv ha en liter till ditt eget midsommarfirande. Ja, det får väl bli till tårtan om inte annat. Det tar vi undan tidigt så vi blir garderade själva.